Kalle Holmberg, förlust mot Sundsvall. Känslorna så här efter matchen? Såklart tråkigt att förlora på hemmaplan. Vi har ett bra stöd från läktaren och vi gör en jättedålig match skulle jag vilja säga. Vi är inte med från start och vi jobbar inte eller agerar inte som ett lag helt enkelt och då åker vi på förlust. Hur kommer det sig? Finns det någon förklaring? Svår fråga tycker jag. Vi har gjort en jättebra träningsvecka och vi laddade jättemycket för den här matchen. Men som du säger, det kan, jag vet inte om det låser sig. Men det är svårt att svara på så här efter matchen. Men vi får analysera det och så får vi jobba vidare. Om man tittar på träningsmatcherna och Atlantic Cup och Svenska Cupen som var innan här på försäsongen så såg det lite annorlunda ut än vad det gör just nu. Vad tror du det är som har hänt? Jättebra fråga nu, Micke. Men det är klart att det påverkar att spela Svenska Cupen. Det är en cup för sig och sen går vi in på Allsvenskan och vi kanske tror att det går lika lätt om man säger så. Resultaten fick vi med oss i Svenska Cupen men vi har inte fått det nu i Allsvenskan och vi har inte spelat bra de första halvlekarna men jag tycker ändå vi har ryckt upp oss i andra halvlekarna och visat att vi är ett bra lag men vi måste nästan vara med från början för att kunna slåss om det. Vad ska ni ta med er från den här matchen om ni ändå ska ta med er någonting? Ja, det är framförallt andra halvlek då tycker jag. Vi är absolut inte med från första halvlek. Vi jobbar inte som ett lag som jag sa. Vi agerar inte på tillslag. Vi sätter inte press ordentligt. Men andra halvlek tycker jag vi gör det helt okej ändå. Men vi har ändå mycket målchanser som vi måste ta vara på.